Ja, må hon leva. Ja, må hon leva. Ja, må hon leva ut i hundrade år. Ja, visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva ut i hundrade år. Ett fyrfaldigt leve för Evelina. Hon lever, hipp hipp. Hurra, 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 hurra. Bra. Bra. Ja. Nu är det svårt att smaka på den här. Oj, vad bra att alla hjälps åt. Oj, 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 oj. Alltså, ta på mig.